bättre. En formcheck med Team Fit Together här. Vad säger du, Jesper? Ja, jag är förnöjd med det här. Det blir gøy imorgon. Herregud, det blir bra. Här har vi från junior till master faktiskt. Ja. Så det blir bra. Tre generationer. Ja, det blir bra. Det är bra, jenter. Du är förnöjd? Jag ska se då, så då har vi massa notater som vi har prövat här och så har vi bara gjort alla de rätta tingen, så det här blir bra imorgon. Den likte du spiste idag, du frukost. Ja. Väldigt förnöjd. Du kutte vannet när du kommer hem. 9-10 cirka. Kutte du helt. Ta deg glass vin, kos deg. 200 gram med ris. Det tørr liksom, eller? Ja. Det ganske mye mat. Men det for at du skal bli slapp på plass. Du får fylt opp. Då sitter jag sammen med Johanna Pedersen som vant klassen sin i bodyfitness. Ja, och det var ju debutant var det. Så det är alltså första gången du stiller? Det är det. Hvordan har denne upplevelsen varit? Helt fantastisk. Jag har älskat det. Från dag 1 att du startade på diet eller? Ja. Jag har haft så lust det i så lång tid. Så många år och jobbat mot det där, så det var jag har kost mig hela vägen egentligen. Så klart har det varit någon tunga dagar, men nej. No. När du först stod på scenen, då var liksom alla de tunga dagarna, det var värt för en sekund. Ja, det var helt supert. Jag älskar det. Ja. Hur länge har du varit på konkurrensdiet då? Jag startade 1 oktober. Oj, du har hållit på en stund då. Ja, jag har det. Men väldigt gradvis, då det var det jag ville sedan det var min första gång, så ville jag göra det väldigt gradvis innan jag inte visste på något hur kroppen kom till att hantera allt och sånt. Och gått gradvis ner direkt, så det har varit en väldigt okej måte att göra det på. Ja. Så det har inte varit någon gång att jag har stoppat upp helt och nej. Det har liksom gått jämnt och trött hela vägen. Jämnt och trött och gått ner i vikt, så det har varit varit väldigt förnöjd med den måten att göra det på. Du säger det någon du har tänkt på många år. Ja. Jag började att träna en styrka i 2013 och då har jag egentligen haft som mål att komma in på scen. Det har varit hela vägen, så det ligger som en ett sånt kämpe långsiktigt mål då. Men så när jag först skulle göra det, så ville jag ju göra det bäst möjligt, så då ville jag bruka lång tid på liksom att bygga en fysik som var bra nog då. Har du haft då sedan du startade i 2013, har du haft någon som har följt dig upp hela vägen, eller har du kört mycket på egen hand? Nej, egentligen mycket på egen hand. Såklart jag har haft mycket kompisar och vänner som har hjälpt mig och varit inom olika liksom träningsprogram, men jag har gjort mycket själv utom nåt då sedan jag har haft coach som hjälpt. Hur var det att gå på konkurrensdiet? Var det stor skillnad syns du mot? Ja, det var ju det. Jag har aldrig varit, jag har aldrig gått på någon sån diet för jag. Men det jag har alltså den nästan bara nog på slutet att jag har känt på de tunga dagarna, så jag har stort sett kost mig egentligen och bara syns det har varit käckt med liksom att få nya utmaningar, och varje gång man har gjort liksom ändringar i programmet, så har jag bara liksom tänkt yes, men jag kör på. Det är riktigt. Ja. Som träningsmässigt, har du gjort några stora förändringar där nu på slutet, eller har du fortsatt att träna detsamma hela vägen? Nej, jag har i alla fall nu på slutet jag bara provat att hålla på styrken längst möjligt. Och pusha så mycket grejer, både alltså i vikter och repetitioner, och hela tiden prova att göra mitt bästa. Kört mycket cardio eller? Nej, jag har gått. Alltså jag har gått mest och så har jag cyklat en del. Morgonturer då eller? Nej, inte nödvändigtvis, men jag har haft mycket cykling på morgonen, för jag har cykel hemma. Ja, okay. Ja, riktigt. Ja, så jag har haft 5 gånger egentligen cykling i uken, och så har jag haft 5 timmar med att gå tur då. Ja, ja, okej. Okay. Och lite intervaller på romaskin, men det är Vad säger du ställer för Atlas Fitness Team? Ja. Vem är du då som coach då? Susanne Søydan. Susanne Søydan. Ja. Okay. Fantastisk coach. Ja. Och nu ska du till Oslo Grand Prix också? Det ska jag. Ja. Vad gör du nu dessa veckorna här emellan? Bara kör på samma? Ja, nu har jag hållit lite med Susanne vad som blir planen. Så nu blir det att spisa lite gott ikväll. Du ska kosa dig ikväll. Jag ska kosa mig ikväll, och så blir det träning imorgon. Gör det. Med mycket tryck. Ja, inte sant. Är länge sedan du hade någon sån kosemåltid nu eller? Ja, nu var det länge sedan. Hur länge sedan? Jag tror kanske nyttår. Jag husker inte helt. Åh, så pass. Ja. Så det har inte varit någonting där emellan? Tror jag inte det.
Ikke så husker, jeg vet ikke. Du tør ikke å si noe? Såpass, ja. Hva er det du fyser på mest nå da? Nå har jeg akkurat hatt da, polarbrød med ost. Så det var godt. Brød. Det er rart, for det er alltid brød og ost. Ja, jeg vet det, ja. Det er samme de gangene jeg har stilt. Det er det som brødskiver med ost på. Det er det man har lyst på. Det var helt fantastisk. Og så blir det litt sjokolade, og så blir det burger. Ja. Og du bor på hotell nå, regner jeg med til i morgen? Nei, jeg gjør ikke det. Jeg kjører hjem til Oslo. Ja, ok, så du blir ikke noen hotellfrokost i morgen? Vi skal ikke spise her i Sandefjord. Ja. Ja. Mm. Nei, men da sier jeg nyte av seieren. Tusen takk. Og gratulerer, og lykke til videre. Takk.